Ica tvingades lämna. Vad säger du om det? Jag har ju varit kanske lite motståndare till henne. För jag tycker att hon har... Jag sa ju det en gång att hon sätter upp ribban på 2,40 men hon är kanske kan bara liksom hoppa 1,60. Men hon har absolut chans på lång sikt att komma till 2,40 för hon har jättefin teknik, hon är jäkligt duktig på och liksom, hon har massa saker där men hon är inte färdig i alla sina grejer än så länge. Och det känns... Var det här en peppar kvar? Nej? Nej men, ja det är en peppar kvar. Jag ska laga mat nu. Nej men hon är inte riktigt färdig där. Så jag, och jag har sagt det för jag tycker det kanske är för tidigt för henne. Så att, och det visade sig lite idag för hon sjöng faktiskt falskt på så många ställen som man inte ska göra. Och det Gabriel fick komma försöka hitta tonen tillbaka, så det, nej, det var nog lite tid för henne att gå.